Så jag gillar fan den här koppen. Den har sån stort jävla handtag som jag får plats hela fucking näven. Ja, tagga. Alltså, den här banan är nice. För du skjuter på den här en gång. Nu har jag skjutit på den två gånger i och för sig. Men den här lumosen slocknar inte. Tagga. Nej, fan, vi skulle ju gjort det där. Ja, fast det är en sån där. Så att vi kan hoppa tillbaka. Ja. Det är för dumma. Åh, vad fan. Vad gör du? Men jag visste väl inte att den skulle göra det. Jag gillar hur du verkligen skulle säga bara, det är för dumma jävlar. Ja, men jag menade ju för... Ja, där var det något. Ja, kan fast... du hoppa dit, tror du? Du kan kanske klara det. Jag tror inte det, men vi måste försöka. Do it. Ja, det gick. Oh. Saken är, jag är inte helt säker på att vi fan, kommer härifrån. Som, vad är det som pågår i det här jävla rummet? Det är ett kort ja, där. Det är fan där. Dimma. Är kort jag vet. Ja, jävlar, det är fan dimma här. Ja, vad fan är det som händer? Saken är, kommer vi ut nu, härifrån? Vi borde kunna hoppa tillbaka samma väg. Nej. Jo, det gick. Jävla tur. Undrar om, de här kommer gå, om det här kommer gå sönder. Japp. Ja. Vi gjorde det direkt. Men det finns fan en nisse man kan släppa ut och ja, låta. Där är han ju. Han kan fan gå och käka upp alla de här. Det är två. Så går man bara och samlar bönorna efter. Ja, det kan det blir fan skitmycket bönor här. Ja, låt dem äta för fan. De kommer inte attackera dig för att de har ätit upp alla svampar. Nej. Och jag menar, även då börjar de typ attackera... Ja, nu har de ätit alla för jag vet ju några. Ja, nice! Jag tog båda. Ja, jag skiter om det för fan. Ja, men vi ska slänga in dem i hålet. Flipendo! Men ta det lunch. Jag är lunch. Så, är du nöjd? Nej, men nu är jag. Kommer du spinna? Hej, just det. Vi kommer ju fan... Undrar hur Aragog ser ut där. Den är, kommer fan se äcklig ut. Ja. Med tanke på hur äckliga de där är. Det kommer vara en pissstor sån typ. Det är ett kort där. Det är ett kort där. Det är ett kort. Jag kommer hoppa åt det här hållet om inte du... Kom igen. Vänta, hur fan... Kan man modda så här? Men va? Ja, det var ju jävligt bra. Hur fan skulle jag komma upp dit då? Jag tror du ska hoppa därifrån. Härifrån? Eller ja... Ja, nej, kanske inte. Ja, vågar du prova det nej, så? Nej, det ska du nog inte. Eller ja, nej. Nej. Jo, kanske. Nej, jag kan inte. Prova. Nej. Nej. Fast jag tror du kommer komma upp i det trädet på något vänster. Vi kollar. Du går ju in i trädet där nere sen. Tagga. This is what I'm talking about. Yeah! Fan. Fast du failar. Käften. Så jävla besviken. Tagga. Nice. Där. Och, ja... Ah. Och så ska där. Du ska åka upp med den där. Nej, det ska jag inte. Jag ska hoppa hela vägen upp. Hela vägen? Ja. That's impossible. Jävlar i helvete. Ja, det skulle du. Åh, jag trodde fan du skulle faila där. Varför skulle jag faila? Åh, jag kan göra det här igen. Fan vad nice. Men vad fan, du behöver ju inte göra det. Men jag vill. Ja, jag fattar varför. Jag hade fan också gjort det. Jag missade bönan. Men vad fan. Oj. Okej, okay, flip då. Ja. Flip. Men vad är den där lysande grejen till för? Vilken lysande grej? Den där. Jaha, det är för att du ska hoppa över dit. Ja, den trodde du. Såg du, nu var det typ, när, det var ju spindlar som var inlåsta när man ja. Släppte ut dem och typ... Dödade dem så öppnade det en lucka. Ja, jag såg. Jag var här. Hela tiden. Var fan öppna? Ja, där. Tacka. Alltså, jag satt och planerade en gång hur man skulle modda om första Harry Potter till typ halvblodsprinsen. Tagga. Och jag satt fan och skrev ner, jag kollade på videos vad folk hade gjort för att typ få en uppfattning av vad som var möjligt. Och jag skrev fan ner så jävla mycket, jag hade så jävla många idéer till det. Jag vill fan fortfarande göra det. Ja, det vore fan kul om man hade tiden för det. Ja.
Men så är det med mycket. Sen om man skulle ta all jävla tid som man bara slösar genom att göra skit. Jag gillar att han bara hoppar ner i vattnet. Ja. Han drunknar fan. Nej, där är han fan. Ja, han är där. Men det går inte att ta en om du hoppar ner i vattnet kommer du ju dras med strömmen. Nej, det tror jag inte. Va? Fan är poängen med vattnet då? Kolla. Jo, du åker med lite. Ja, det gör jag faktiskt. Åh, oh, ej! Ej, det är fan något där. Det är fan min kista där. Låt det vara ett kort för fan. Nej. Måste... Nej, jag åker fan inte med. Nej. Fan vad dåligt. Jag tyckte att det kändes. Han reser på sig. Jag vet. Nej, du vet ingenting. Jag är din mamma, jag vet allt. Och var har du varit? Jag trodde du visste. Det är fan roligt. Jag trodde du visste allting. Oj, den behövde fan två. Jag vill ha te. Diktera för fan. Fast du måste fortsätta spela samtidigt. Alltså... Fan vad smart jag är. Ja, fan vad smart du är. Fan, det var fan din idé. Jag skämtade med Naya. Han kom fan och käkade på mig. Ja. Nu har vi 10 såna och 0 fladdermasksläm. Vi får fan gå till den där bruden snart och köpa. Nice. Ja. Ah. Vem fan har placerat den jävla spongeverplatta på den? Alltså. Hur fan? Alltså det är ju en sten. Jaha. Så jag tror det ska föreställa att det är typ en, ja, mer naturlig. Fan, dit måste man ju komma upp. Fast det är nog... Vänta. Kul om den här spottar ut kortet och den landar i ravinen. Ja, eller hur? Då hade jag skrattat. Det hade inte jag. Alltså, oj. Ja, ja, du är en besvikelse du också. Plänk. Är det där en sån? Jag visste det. Ja, det var tänkt att han skulle gå och käka på dem. Ja, fan. Ja. Är det ens någonting här borta? Tror det hit vi ska, ja. Hoppsan. Så kan det gå ibland. Ja, det är nog fan hit vi ska. Alltså, håller det här? Man borde ju vara rädd. Ja, nu är vi... Ja, jag visste det där. Fan. Fan, det som borde hända. Det var fan grejer här nere också. Ja, klart som fan det var. Ja. Oh, jävlar vad vi spoilar alltså. Med såna här. Ja. Fan vad läskigt det var. Flipendo. Det gör fan lite ont. I am suffering with you. Nu ska jag ha grund. Det där var fan drygt ställe att dö på, för du kommer så jävla långt bak. Ja. Jag kände att det var precis innan en bok också. Det var det säkert. Men grund jävel. Nu har vi missat en sån här bark. Alltså, flippbarken seriöst. Ja, jag tänkte säga, vad fan! Bra försök. Ja, jag försökte skilla, men... Du gör mig svettig, vet du. Där är ju ett kort. Hoppsa. Ja. Ja, jag är mig själv lite arg. Nu behöver du inte släppa ut tomten. Fast jo, du släpper ut den så han går och checkar upp det där för fan. Ja. Han kom fan aldrig. Flippen. Man kan nog lyfta upp honom och kasta honom dit med. Flip. Flip. That. Prova att hoppa fram dit när det kommer. Nej. Det var fan inte en smart idé. Nej. Det var det inte. De där vill vi ju ha dock. För vi har nej, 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 nej. Jo. Alltså dör du nu? Ja. Ja, fan. Oj. Alltså du. Inte
ens Bamse tycker om dig. Bamse tycker fan inte om dig heller. Nej, jag vet. Han ringde förut. Ja, nu är... Ja. Här är han fan, nu jävlar. En människa är här. Ofta att de snackar. Åh, oh, jävlar, där uppe var han. Ja. Jag trodde han skulle komma upp. Och fy fan. Han är fan mysig. Han är fan... Är det Hagrid? Han är fan asstor. Nej, jag är vän till Hagrid. Jag kom hit för att hjälpa honom. Varför behöver Hagrid hjälp? Vissa säger att Hagrid släppte lös ett monster på Hogwarts för länge sedan. Det dödade någon och nu har det kommit tillbaka. Det var mig han släppte lös. Men han skickade iväg mig. Jag gick aldrig tillbaka. Och jag har aldrig skadat någon inne på Hogwarts. Så det är inte du som vaktar hemligheternas kammare? Nej. Väktaren är en uråldrig varelse som spindlar fruktar överallt. Kan han inte bara säga vad det är för någonting? Den dödade flickan på toaletten, inte jag. Tack, jag tror jag ska gå nu. Nej, det ska du inte. Jag kan inte sticka mina barn sånt färskt. Åh, när fan fick du sämpra där under. Farväl. Åh, men vad fan. Ja, dålig. Om jag kan skära av de här stödnäten med Defendo kommer nog Aragog att ramla ner i gropen. Håll käften. Jag hade fan aldrig räknat ut det. Bit honom, mina barn. Alltså, ingen är så jävla smart. Stödnät också. Åh, oh, det är ett bärande nät. Det är inte så spindelnät fungerar, men fine, whatever. Men jo. Ja, det var en stor spindel. Defendo. Kom igen, riktar han sämtra för fan. Vet du hur många det är? Nu kommer han ner. Nu får vi slåss mot honom. Bossfight, bossfight. Ja, det borde fan vara en bossfight eftersom man har den där. Japp, det är han det. Han ramlar inte ner i gropen. Nej. Han... Nu kommer han och nibblar på oss. Eller ja, han kommer fan muncha oss. Skjuta honom i röven. Det är fan där du ska skjuta. Jag måste träffa honom när han gör sådär, ja. Ja. Helvete, vad äckligt snabb han är också för att vara så stor. Fan, ser du hur han ryckte på bakdelen där? Han verkligen bara... Han twerkar fan. Ja. Kolla, vänta bara. Där, han twerkar. Tagga. Ja, fan jag missar chansen där. Där, nu jävlar. Alltså fan, vad äckligt. Oh fan, jävlar. Det var obehagligt. Tänk om man kunde ramla ner i den här gropen också. Alltså det finns ju ingen så här, man kan se hur mycket liv han har kvar. Det är fan, han skjuter jo, fan. Jo, det är ju där nere. Ja, där, jag såg den fan inte. Jag hade mikrofonen var i vägen. Det är en träff kvar. Ja, och du har två R kvar. Ett och ett halvt. Ja, men jag kan dricka sådana. Ja, så. Du har fan mördat Hagrids vän. Ja, jävlar, jag mördade honom fan. Ja, dog han inte nu så dog han fan där. Nej, han lever fan fortfarande. Ja. Alltså, alla hans unga borde bara så här... Ja, nu käkar vi Harry. Det var i alla fall en bra sak. Gick du sen bra? Fan. Så... Där kommer bilen nu. Fantastiskt jobbat, Harry. Vad fan, det är Ron i den. Och titta, jag hittar pappas bil. Vi har hemska nyheter. Hermione har blivit överfallen. Hon är förstenad som de andra. Men det hände ju innan hon gick in i skogen. Hoppa in. Ja, fast inte i det här. Åh! Ja, alltså, de har inte fuckat upp ordningen lika mycket som första spelet. Oj. Men du kan inte Spotify oss ner. Jag hatar när du gör sådär. Hoppsan. Så. Nu har vi exakt sjukt liv. Och bara sex sådana drycker kvar. Ja. Fast vi kan köpa fladdermass. Vem har dealen där borta? Ja, men då rappar vi upp där. Ja, då rappar vi upp klapp, där. Klapp, klapp. Klappa mig på röven. Klappa mig på snoppen. Fan, jag klarar det. Att laga en god och naturligt proteinrik måltid har aldrig varit enklare. En ny keso med krämigare konsistens. Perfekt i din matlagning. Keso Crushed gör det ännu lite lättare. Frisco Cheese & Jalapeño är tillbaka med tre sorters ost och het jalapeño.
Välkommen till Max. Fan, jag kör det.